Intressant frågeställning, och han skriver så här att en sak som jag grundat på är dessa människor som kallar sig för klimatskeptiker, det vill säga de misstror vetenskapliga studierna på området och bildar sin egen uppfattning om tingens tillstånd baserat på ett fåtal vetenskapsmän som kommer till andra slutsatser än majoriteten och ofta förstärkt av egen övertygelse, tro. Vad tycker en riktig skeptiker om det? Är det advokat att kalla sig skeptiker egentligen? Är man skeptiker så fort man misstror någon annans slutsats? I så fall är ju både parapsykologer och antroposofer skeptiker de också, som har kommit fram till andra slutsatser och misstror vetenskapen. Vore kul att höra er åsikt om detta. Ja, det är en sån bra fråga. Är du skeptiker, John? Det är klart att man är ju det. Alltså man försöker vara skeptisk till det mesta, va? Men jag kan väl också erkänna att ibland så faller man in i vissa saker och så man tycker att ja, men det här, och så man bara rasar rakt in i det. Kanske inte är überskeptiskt. Jag tycker det är också lite grann faktiskt bra också att visa att man inte är skeptisk jämt till allting på något sätt. För jag tycker att det är viktigt att man visar också att man är människa, så att säga. Men det här med klimatskepticism, det är väl ungefär, är inte det lite grann ett ord som har blivit kapat? Va? Ungefär som att en del paranormalister och just såna här homopatetiker, de har också försökt kapa det på något sätt, vetenskapligt och skeptiskt. Vi är skeptiker. Ska man märka ord så är det ju ett bra ord, klimatskeptiker. Och det är ju faktiskt lite gärna så som Christer frågar, att är det så att man är skeptisk mot någonting så är man skeptiker. Men sen så skulle jag säga att jag försökte måla in dig lite grann i ett hörn där när jag frågade om du var skeptisk. Jag skulle säga att i mångt och mycket är jag väldigt godtrogen. Ja. Och det var som det här exemplet med om du skulle hävda att din moster är Linda Hamilton, fine. Jag misstror inte det, därför att jag är i grund och botten väldigt godtrogen. Skulle det vara så att jag ifrågasätter en sån sak på inga grunder alls, trots att det skulle kunna vara sant, då är jag ju skeptiker. Men sen så har vi det här lilla ordet vetenskaplig skepticism, som är att förhålla sig kritisk till påståenden om den objektiva verkligheten som saknar empiriskt stöd. Du är ju inte en vetenskaplig skeptiker om du är klimatskeptiker, utan du är ju bara skeptisk till påståenden som görs om klimatet när du är klimatskeptiker. Så ska man märka ord så är det ett bra ord, men det kan skapa förvirring, därför att vi har ju en tendens, vi skeptiker, att bara slarvigt kalla oss för skeptiker när vi själva verket är vetenskapliga skeptiker. Exakt. Och sen får man ju skilja också när det gäller det där, väder och klimat också. Man får skilja mellan det. För jag menar, man kan ju säga så här att den här sommaren har ju, jag var jävligt skeptisk till att det var sommar i sommar, om man säger så. Jag tyckte det var riktigt katastrof. Alltså. Och det känner man nu, man går omkring och trött och man bara så här. Det brukar ju vara en 2-3 bra somrar, 2-3 dåliga somrar, 2-3 bra vintrar, 2-3 dåliga vintrar. Men sen så ska man ju också se att klimat är ju de förändringarna om du zoomar ut. Det där har ju alla koll på. Men underbar fråga, Christer, och ja, det är ett bra ord, men då måste vi å andra sidan vara väldigt noga med de här små nyanserna. Ja.